Hej på er, välkomna. Idag så är jag på väg till mitt lilla krypin, mitt andra hem, gymmet. Dags att köra ett litet mysigt armpass och som ni ser så är det helt perfekt väder för att köra armpass idag. Har tagit lite hjälp idag, jag är med min grabb David samt min gamla träningskompis från back in the day, Kalle Lane. Varit min coach på världens starkaste man och sådana grejer. Så det är väl bara att in och plikta lite och inte skämma ut sig. Show! Show! Sådär, nu räcker det. Nu ska vi köra igång. Bra, taggad. Så det är dags att köra ett litet armpass och idag så är det jag, det är min gamla krigskamrat från back in the day, Kalle Leng. Vi har 20-årig historia ihop på gymmet. Och min grabb då, David. Och vi tänkte väl egentligen bara visa hur ett helt vanligt pass ser ut. Och vi är väl, de alla säger att man ska variera sin träning hela tiden för att få resultat. Jag menar, jag har kört typ samma armprogram i 25 år. Samma här. Samma här. Så vi tänker köra det programmet kort och gott. Jag måste säga att det är jädra fin form, Kalle, måste jag säga. Annars det man gör så här just på armar, om det som jag tycker i alla fall på armträning som skiljer sig lite mot mark och böj och det här. Tackar. På armar kanske man inte går ner och kör de här dubblar, singlar, tripplar och sådana där tunga grejer som man ofta gör på det. Det gjorde man vid allt förr när vi tävlade i strongman. Då hade man några år när man körde jättetungt på armar. Men till slut av med så hade man typ 60 cm runt armarna och skaderisken blir enorm när man ska börja liksom hantera 140-50 kilo i bicepscurl. Och det ger inget. Det var inte där begränsningen var längre. Då fick man börja lägga tiden på att köra rygg och ben istället. Vilken miss. Jag vet inte hur ni gör. Jag brukar mixa mellan helt vanliga curls sådana. Jag försöker inte gå för mycket så här om man säger, utan jag går ganska nära kroppen upp. Och en del av sätten går jag ner, de tunga brukar gå ner hit, så jag börjar här nere så jag kan använda underarmarna för greppet. Vi ska visa en hel del grepp också längre fram. Men nu är väl det bäst att börja veva igång det här. Och det är som i alla andra övningar, man vill köra ganska fort för då tar det slut snabbare. Glöm inte prenumerera. Prenumerera. Det ser jättebra ut. Och som Kalle gör nu när man står väldigt stilla med kroppen och egentligen drar så här, så tycker jag man får en väldigt bra pump. Och sen brukar det bli så när det blir lite tyngre än att man motvilligt, eller jag gör det med flit, går tillbaks lite och kommer upp lite högre. Jag har alltid tyckt, om man ska vara ärlig, köra arm när vikterna börjar komma upp och lite. Jag tycker det är bland det jobbigaste som finns. Allt annat tar slut så fort det här går att slåss i. Yep. Så jag brukar sitta och bara piper i bröstet efter några sätt. Den här stången låg på Kisa atletklubb när jag började träna och då typ stängdes det gymmet. Så den här stången har varit med ett tag. Jag skulle tro att den är köpt slutet 70-talet. Hur mycket vill du ha nu? Jag vill ha 50. Vad vill ni ha? Ja, det blir lagom. 50 blir bra. Det viktiga på det här gymmet är att man aldrig någonsin använder de här vikterna. De gröna, nej. För att de köpte jag nya och första passet jag la på dem så drog jag av en bicepssena. Och några år senare så drog jag av en bicepssena till. Då hade jag också på dem. Så de är big no-no. Använd på egen risk, eller? Har du slitit av någon bicepssena? Nej, inte än. Försöka hålla mig ifrån det. Hur kör du, Kalle? Kör du normalt? Hur många set och reps ligger du på när du kör? 4-5. 4-5 set? Ja. Och ungefär många reps då? Ja, allt från 30 och neråt. Ja. Så att du kör på 50 kilo sen nu när vi kommer igång. Ja. Löper du linan ut då till du knäar på det? Ja. Eller stannar du efter? Nej, jag brukar höja vikten lite grann hela tiden. Ja.
Ja, för så gör jag med. Jag kör egentligen 15-15-15 nu. Bara för att jaga på med så mycket pump. Ja. Och sen någonstans där, efter ett par tre set så har man så mycket pump så det går inte. Som man gjorde förr ibland, då körde man ju kanske så här att man höll igen efter 8, stanna. Ja. Så tog man ett set på slutet när man körde till man bottnar liksom. Och då kunde det bli, som du säger, 30. Ja. Kom ju solen fram. Och regnet faktiskt. Det är bra David. Och sen är det nog så enkelt som så att ja, självfallet så spelar utförandet en liten roll och framförallt range of motion, liksom hur långt och hur mycket man tajtar. Men det som i alla andra gymövningar, det är hur hårt man säljer sig som talar om hur mycket resultat du får. Det är inte om man håller sig eller så, utan det är hur mycket man plågar sig som sätter resultatet. Känns det bra hittills? Ja, känns bra. Det är ett år sedan jag opererade min axel. Den känns lite som jag har lite vikt på, men ja, det är som det. Ja, men det är så, axlar är ju sämst uppfinning. Jag skulle vilja påstå, för att skryta lite, att utav det här gamla gardet när vi var, så var jag, Kalle och sen en kille som heter Mats. Vi tre, vi var faktiskt värst i bänk, det får vi vara ärliga och säga. Det var aldrig någon som rådde på oss. Brorsan med möjligtvis. Och utav dem så har Mats 2 proteser i axlarna. Du opererar bägge, jag opererar bägge. Ja. Kostar på lite. Så bänk är ingen jättebra övning. Hur mycket vill du ha det här sättet? Ja, men då kör vi med 50 igen. Det är ungefär vad min axel känns bra. Vad är era tips nu till David så att inte han får paja sin axel som ni? Den tar du, Magnus. Den kan vi... Alltså tips för axlarna och säga, vad ska vi säga? Jag tror egentligen lite grann att det misstaget jag och Kalle vi gjorde, det var att vi körde alltid tungt när vi körde bänk. Och sen så tävlade vi i en sport som var väldigt elak och så tävlade vi alldeles för ofta. Alltså kanske har gjort ett 100-tal, 150-tal Grand Prix och man tävlar i stort sett en gång var tredje vecka under många år. Det gjorde att axlarna och då framförallt rotatorkuffen alltid är sliten. Så jag vet inte om man bara hade kört bänkpress och så tror jag inte att man hade fått samma problem, utan jag tror det var kombinationen av det här. Det ärliga svaret vad man skulle ha gjort, men det är det vi aldrig har gjort speciellt mycket, det är att känna efter och lyssna på kroppen. Och det ska man kanske göra, men vi tränar ju ofta efter så här, lite lära kroppen veta hut-principen, det vill säga att slå på den och sen fick den växa, och gjorde den inte det då slog vi hårdare nästa gång. Om man ska vara ärlig, ungefär så var det. Jag tror det är lite svårt att komma så långt rent tävlingsmässigt om man inte riktigt gör så. Nej, och någon gång ibland när man gick sönder så säger folk du borde väl ha fattat bättre. Så ja, det kanske man gjorde. Men samtidigt var det ju för att man inte lyssnade som det ofta gick så pass bra som det också gjorde. Så mitt råd skulle väl vara att försöka vara lite mer måttfull än vi kanske var. Och jag tror att det är lättare för nästa generation. Vi var trots allt lite grann pionjärer i det här. Och sen visste vi inte att vi skulle hålla på så länge. Ska du köra? Är du nu kanske? Ja, det är jag. Ja, bra. Det slapp jag. Skitbra. Det här har annars varit jobbigt för mig med min handled. Rakstång. Ja. Jag har kört med Z-stången innan för det här har inte gått. Jag tappade lite rörlighet. Jag hade en operation, en benbit som gick sönder i handleden. Jag spräckte, jag vet inte om man ska förklara, det är som 2 kulleder. Och den ena skålen där som håller sprack. Vilket gjorde att det var en sån inflammation så jag var stum. Så här. Och som man får vänta på att de ska fixat. Och under den tiden så hann det stumna rätt ordentligt. Så jag kan än idag inte utan att vålda göra rakt upp. Så det hållet går bra, men åt det hållet så det blir att då drar jag till mig. Men var lite försiktig bara med det där. Det är därför jag kör sånt här. Annars så funkar det. Det håller, det är bara att det är obehagligt. Bra. Det är Det är bra. Bra. Kör vi. Kom igen. Nej.
David har en väldigt unik metod att ladda inför träningspassen. Så den här veckan så har David kört systemet. Jag sover ingenting, jag kör skogsmaskin dygnet runt. Det blir inte bättre då. Jag måste prova MP60 bara för att se vad axeln säger. En biceps curl är liksom en typisk startövning, eller? Ja, alltså jag har nog börjat varje bicepspass med curl med rak stång jämt. Själva det som bygger armarna måste jag påstå det är rak stång. Ja, absolut. Jag vill påstå att du har 10 set på det. Ser bra ut, Kalle. Och efter 10 set så får du egentligen mer slitage än tillväxt på just armar. Så utav de där 10 seten så kanske 6 av dem för mig är med rak stång. Bra. David? Det är jag, just det. Jag tänkte att det var Magnus. Det var ingen vila här inte. Nej, men det är där som... Om någon ser någon på en film som gör något på gymmet, man ska inte titta så himla hårt på vad folk använder för vikter och så, för det är en väldig skillnad om man har tränat vila i 5 minuter innan det här sättet, eller om man har vila i 15 sekunder. Det är bra. Snyggt! Här är David. Bra där. Det gick väldigt tungt idag. Det är ändå lite coolt så här. Vi har hållit på ganska många år, jag och Kalle, men David han är ju inne egentligen på första året med riktig träning. Så han har ju fått fantastiska resultat på kort tid. Ska jag plikta med ett lite tyngre sätt bara för att... Vad värst. Nej, för att... Check på det. Ja. Nej, men alltså... Vill han alltid vara värst, eller? Ja, och det är han ju än så länge. Nej, det... Men det ska allt komma ikapp. Ja, men jag får nog väl säga, jag har ingen större prestige. Sen jag slutade tävla så jag gläds jag bara ifall det går bra för folk. Så här. Däremot så, jag tävlar emot mig själv. Nu har det gått oförskämt bra några veckor att träna. Och då ska man egentligen börja ta det lugnt några veckor för det förr eller senare börjar det alltid gå sämre igen. Japp. Annars, jag och Kalle, vi har haft några idiotpass genom livet som man önskar man har haft på film. Ja. Några slutar med att vi båda ligger och spytt. Kanske inte en jättebra film, men kul var det. Snyggt. Bra! Det är bra. Oh yes. Vad har jag gjort? Vi ska göra 2 till. Bra! Jag chansar mig till här. Jag tror det var något lagom. Vi brukar göra 15, men... Jaha. Det jag gör så där. Jag rycker till lite i botten. Men det är för att slippa lägga för mycket stress på det här. Och sen är det precis som Kalle. Vi har samma bekymmer han och jag. Det är paj i axlarna. Så man vill ha en mjuk rörelse där det inte blir några... Ja. Inga hack. Inga hack, ja. Och man vill inte göra som man gjorde förr. Det här med att gräva under stången bara så, för det blir så hemskt. Utan så länge det följer med lätt, det är bra. No pain. Jajamän. Gött. Det är bra. Bra, Kalle. Jäkla oxe är bra. Det är ju min tur. Nu är det min tur, säger David. Lätt uppgiven. Ser det ut som jag använder för mycket kropp, eller ser det... Nej, jag använder kropp som fan, men... Nej, så var det inte. Framförallt får man en jävla pump. Ja, men det är det. Det är precis det. Jag känner efter några... Som nu, man går upp, kör några sätt på 70, så är det knappt det går att stänga armarna liksom. Nej, exakt. Och då måste det vara rätt.
Annars så tycker jag om jag drar mer, alltså lite mer strikt så. Det är klart att det blir jobbigare på ett annat sätt, men Jag brukar variera. det här är jobbigt annars. Det här. Och sen när man går ner lite, då brukar jag köra mer. Ja. Släppa lite syre här i fabriken. Men David. Kom David, det Här, är bra. Snyggt! Snyggt! Det är bra där. Ja då. Härligt. Snyggt! Härligt! Det är Jättebra. bra David. Som sagt, jag får inte mycket syre. Jag gillar du höjde 10 kilo och gjorde 2 mer. Den här tvn som hänger där på väggen, den är uppsatt för att när vi byggde det här gymmet, det här är ju den nya gymmet, det gamla gymmet, gamla Sweat, det jag kallade till. Det var ju tämligen likt ett lastbilsgarage. Och då satte vi upp en tv för att då kunde David där sitta i sin lilla jollra och kolla på filmen så jag tränade. Han har inte varit på gymmet länge. Finns några filmer kvar sedan den tiden? Vilken var favoritfilmen? Där har vi favoritfilmen. Den här har vi spelat ett par gånger. Ja. Men det var många år sedan. Och hur länge har du hållit på med styrketräning? Jag började 87 när jag var 13. Och sen har jag kört på. Sen jag vilat 3 veckor som längst, eller i sträck. Och det var 91 eller 92. Annars tränar jag 3-6 dagar i veckan. Jag har alltid gjort. Snyggt! En till, kom igen! Älskar att träna helt enkelt. Ja! Snyggt! Kom igen! Ja då. Snyggt! Och jag har hållit på, jag har ju varit några gånger och tränat i flera år då, men varje gång man började bli lite stark så hände något. Så sen. Men nu har jag väl hållit på lite mer än ett halvår och kört lite, gått infört. Och det är ju riktigt kul. Det var mycket bilbygga till Elmia och det har varit nu. Ja, det får vi se på sen kanske. Ja, det blir kul. Det kommer. Ja. Fast det är ändå lite tragiskt du. Din utveckling, du har ändå utvecklats lite från filmen Bilar. Min musiksmak sen dess, det är precis samma. Det är precis samma skivor. Men då kan vi gå ner så här. Sista. Det spelas fortfarande en och annan Slayer. Ja, det är vackert. Kom igen nu Kalle, hur många satsar vi på? Det är 15 igen. 15 Får det igen. bli. Gå lägg. Så bra ut. Det var 15, men vi har så för säkerhets skull. Sen tror jag, både du och jag har ju så här jättestora vener och allting på armar och egentligen på bröst och armar och så här. Det tror jag kommer från strongman. Ja, Att man körde massa så här, långt slit. ja, hårda slitsätt och det kunde vara så. Vi hade ju en period när vi körde, vilket jag tror var helt förkastligt för kroppen, men det gav väldigt bra resultat. Så här, 100 reps på 200 kilo marklyft och sådana här vansinnesgrejer. Och, Ryggborgarmärket, ja. ja. Tanken var att det skulle tvinga fram kroppen och bygga ett system som drog där en slagg så snabbt så vi inte fick pump. Alltså så vi skulle kunna gå ett par meter längre än de andra i de övningar det krävdes. Jag tror det är därför den idag syns. Ja. Jag har sagt nu när man går ner lite i fetthalt. Så. David, 50, du också? Ja. Men äter du mindre nu eller äter du bara mer högoktanigt bränsle? Eller? Ja, både och. Jag äter väldigt mycket mindre och väldigt mycket bättre. Ja, mår bättre med. Ja.
Så nu ligger jag ju på halva kaloriintaget när jag gör det innan liksom. Ligger på 4000? Ja, 4,1. Så exakt. Och innan var man ju besviken om man var under 7,5 liksom. Så att. Ja. Kalle är den enda jag känner som faktiskt satte klockan och hade en bunke med vad hade du? Ris? Fläskkotletter och bearnaisesås. Under sängen. Under sängen, så jag åt det kallt varje natt. Ställde klockan på 2:30, satt ner fötterna, drog fram kastrullen, så hade jag choppat ihop allting så det var bara enda röra. Åt det i mörkret, ner med kastrullen under sängen, så la man ner och sov för 3-4 minuter. Okej. Du hade en liten dröm någonstans. Ja. Ja. Fast jag gjorde bara det 10 års tid. Så det. Ja, men folk tror så här att, och så är de på gymmet 2 timmar och plågar sig lite. Det är ett livsverk, man levde ju för det där. Ja. Man tänkte inte på annat, man åt, man tränade. Och när ingen såg på så lika man körde övningar. Man tänkte konstant på hur systemen skulle se ut och allting. För att se hur bra man kunde bli. Och sen när man fick vittring, då är det lättare. Ja. Då. När man börjar se att jag gör hyfsat rätt. Ja, exakt. Kom så David! Ja, jag ska bara spänna lite. Och sen idag tänker jag på träning. Måndag morgon vakna. Nu ska jag bara jobba 8 timmar, sen ska jag axla biceps. Men exakt så var det förr. Jag vet inte, jag jobbade i djurstallet. Så gick man upp skittidigt. Men man tänkte inte att du ska gå till djurstallen och tänkte så ja, idag är det bröst. Min favorit. Ja. Snyggt! Jag tror mycket på det här när man kör ett sätt som ett anfall. Det blir en väldig chock för muskeln och bara såhär bang, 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 bang. Japp. Ja, men 17. Ja, jag fick också det. Fy fan. Bra! Ja, det var det jag. Kör lite underarmar samtidigt. Kör lite underarmar samtidigt. Det gör jag på de lätta sätten. I början. Ja. Snyggt! Det är bra. Snyggt! Det är bra. En till då. Ja. Det fattas en. Snyggt! Fy vad tråkigt. Men här måste man ju säga, här har man ju blivit lite mognare. För detta har då varit förr och jag gjorde 17 reps. Och egentligen, och sen kommer du in och gör 18. Då måste ju liksom jag köra ett set till, köra 19. Men, idag behöver man inte det. Det känns bra faktiskt. Nej, jag var mest för min egen skull och se om jag... Jag gjorde mer än dig. Jajamensan. Det måste du gå. Nej, jag ville bara blöda igenom ordentligt. Jag brukar göra det ett sätt någonstans. Förut när man var igång, då var man ju nästan provocerad ifall någon antydde att de kunde slå en i någonting. Och nu, jag kan genuint säga att, som precis Kalle antydde, jag kunde inte bry mig mindre. Så kul för dig. Ja. Jag tycker som nu har det gått lite bra några veckor. Jag tycker det är så himla roligt att träna då. Ja. För det har fortfarande en central roll i livet. Och det är inte att ta för givet jämt att det går bra, för man har problem med lite skador och sådär. Så nu när man har haft en kort period där det faktiskt funkar, så är det kul. Ja, Då kan man gott och brassa på sig högreppset och bara känna hur det faktiskt nästan verkar efteråt. Och knappt. Och det funkar. En till. Ja, den också. Det här är en övning som vi kanske inte använder. Jag har inte använt så mycket genom åren egentligen, men det är mest för att jag kört mycket rakstång och sen hantel. I samband med att David hade en operation så skaffade vi den här stången. Och vi har också börjat titta lite grann på armbrytningsbordet som står kvar i lokalen. Jag tycker den här övningen kompletterar rakstång rätt så bra. Ja. För att brachialis får sig en rejäl smäll. Ja. Och det har man lite nytta av i armbrytningsbordet sen. Hur många reps kör vi nu? Ja, jag gjorde 15, så gör du 14 så är det ju en sämre. I det här så känner jag bara på känsla. Så länge det känns bra matar jag på när det börjar kosta. Ja.
Jag kör 15. Det är bättre att säga en siffra. Det känns ganska udda att köra utan musik. Ja, det gör det. Nu får jag... Snyggt. Bra David. Bra. Det är nu jag superångrar att jag skulle styla för förra sättet. Ja, det blir inte lättare. Vad kör du bicep ihop med då, Kalle? Kör du det separat eller kör du det ihop Axlar, med rygg? biceps. Axlar biceps, Ja. det som jag alltid gjorde Ja. för. Det sitter i. Blir det axel idag med då? Ja, jag tror inte. Du slipper nu det. Snyggt. Det är bra. Riktigt fint. Det är bra. Det är bra. Nice. Det är så det stasar sig från knogarna uppåt nu. Det kommer bli ett strålande grepppass känner jag. Ja. Vi värmer upp inför det. Nej, alltså jag tror så länge du får muskeln så lång du bara kan i ena änden och så kort du kan i andra änden. Och försöker dra ihop den där emellan med så jämnt motstånd som möjligt så kommer du få resultat. Skillnaden på den här och den vi gjorde innan är att den här använder lite brachialis lite mer än bicep. Nackdelen med den här är att du får inte fullt sträck i botten. Men det är en jättefin komplementövning till rakstång. Och helst tycker jag det är ett bra komplement för armstyrka just att brachialis då, som trots allt är en större muskel än bicep. Och så bicep det är bullen här, men så sitter det en stor muskel under armen som egentligen gör merparten av all kör. Bicep jobbar i huvudsak med att rotera upp handflatan och det är 2 ben i underarmen som bicep fäster i det undre. I ren effekt så är brachialis egentligen, den jobbar ju mer om du skulle ha tummen uppåt och göra så här, så är det nästan bara brachialis. Så det kan vara sunt att ha en eller 2 övningar, eller set åtminstone, för den muskeln. För att i strongman och i armbrytning så är egentligen den viktigare. Ja, jo, men det är som däckvält och allting liksom. Det finns mer effekt i den och den. Så det här är en bra, sen är det här det är en sån här gammal Arnold-övning. Ja. Arnold, fast då hade jag en gamla heliga skottbrädan. Då har alla haft en sån som man satte armbågarna i och sen så. Och sen så trycker det ut bröstet så man får en jävla bröstkorg och man tar bilder. Och så trycker man ut armarna också så ser de ännu större ut. Men det fattar man ju inte när man såg de bilderna. Men så här. Kom så David. Ge mig 5 långsamma strickar nu på slutet av det så du verkligen håller emot på vägen ner. Kom igen. Det är bra. 1. Bra David. Snyggt! 2. Kör vi. 3. Härligt. Åker vi. Kom igen. 4. Stark David. Så kör vi sista. Kom igen. Bra där. Det var 15 ändå. Klart då. Bra. 45, 67, 76. Hålla långsamt vägen ner. Ja, det är jobbigt. Så då. Det stumnar då. Så vi kör en sista på det här och sen avslutar med en hantel, typ koncentrationskull, några enkla sätt på det. Ja. Är du nöjd med det här eller vill vi ha en 5 till på? Ja, det är du som ska köra så att... Ja, då tar vi en 5 till. Och det är inte för att utan det är för att då tar det slut snabbare. Ja. Ja. 10 och sen ska du köra långsamt då. Sen som jag gjorde. Tack David, tack snälla. Tack snälla. Det är jätteskönt. Snyggt. Det är bra. Det är 10 sen. 10. Ja, det är bra.
Det är riktigt bra. Ja, kom igen. Snyggt! Ja. Det är bra, kom igen. Riktigt bra. Och sista! En till nu, kom igen. Ja, det är bra. Det är bra. Faktiskt. Snyggt! Slut. Det är bra. En röd blir bra. En röd, ja. Vid det här laget kvittar det nog vad det väger, för det går kärvt att bara böja armarna. Ja. Ja, då är det garanterat inte alls för lätt. Detta är koncentrationskaos. Och bara för att det blir så koncentrerat helt enkelt. Så armbågen mot knät. Oj, det här är ju åt helvete för tungt idag. En. Jag får nog ta en annan röd. Ja. Men det är för att du kör så sjukt strikt, Kalle. Ja. De här hantlarna är lite dålig kvalitet för att de låg på gymmet som lades ner när jag började träna. Så de här är också sedan 70-talet. Det är några som har gått av. Kom igen, Kalle! Jaha. Ja, Det blev inte för många i alla fall. Det vi ser nu, det är bensinslut. Det finns inget bränsle kvar i bicep. Kroppen vill inte fylla på. Det är bra. Ja, väldigt långt ifrån 15. Det här är en övning då som egentligen går lättare i början på rörelsen och tyngre på slutet. Och i teorin så ska det här hjälpa till att bygga höjd på bicepsmuskulaturen då. Men det är också en bra övning att blöda igenom på. Vi är här för att träna kroppen så att den ska växa när vi går härifrån. Och genom att ge olika fibrer olika stimulans så kommer den göra det när vi går härifrån. Men är vi här för länge så kommer det gå baklänges istället. Nu kör vi i jättehögt tempo, set på set på set, och så långt komna som vi är nu i systemet så ni ser så är allting borta. Det är slut. Bra! Hade vi vilat nu en stund hade vi kanske haft nästan dubbelt så mycket vikt på hanteln. Bra! Det är bättre än vänster, men konstig anledning. Det där var jobbigt. Så det kanske inte varit så strikt. Man kan köra ostrikt koncentrationskaos också. Det går att göra så att man har mot benet så här precis som. Eller, jag kör ofta. Bara. Det är nog faktiskt den lägsta vikt jag har kört curl på, tror jag, på flera år. Men det är liksom, det är jobbigt att bara böja armen tomme nu. Kör vi 2 set på det här eller kör vi bara 1? Ja, 1 till i alla fall. Ja. Ja, det måste Jag vi. måste köra mer än 4. Kan ingen berätta en jättelång historia om något spännande? Jag kan berätta om mitt bygge på Dorcher ett tag stund. Ja. Sen är det också så att helst så ska du börja med knogarna framåt. Sluta med dem upp på sidan. Ja. Snyggt. Ja. Det är bra. Svinbra. Ja. Kom igen nu, Kalle, det är set 10. Vilket betyder för mig att det är sista setet. Kom igen.
Ja, gött att se det. Vilken form du är. Jag tycker det ser brutalt ut, Kalle. Coolt. Tyckte annars hade rätt stöddigt skägg, ja, men vet du fan. Kalle har liksom steget värre skägg. Håret det är så länge, det slaget har han ju vunnit. I 20 år nu, men... Ja, men det är inte så många som gasar förbi mig. Än idag. Nej, det ska du ha. Där har du egen... Men jag ändå tyckte själv att jag har hyfsat skägg ändå, men... Det är som Tobbes bröllop där det stod enda som blir inbjuden som har längre hår än Tobbe. Tobbe hälsar så gott. Hans grabb var lite krasslig så han är hemma, men han var sugen på att komma ner framförallt och säga hej. Ja. Och kanske slå en hook Ja. i armbrytningsbordet, men han hänger på imorgon. Vi ska få lite aktiviteter imorgon. Ja. Tar han sin Dodge? Ja. Han gör det? Då är vi 10 bilar. Som ni märker så jag tar varje tillfälle som ges här för att dryga ut min lucka till mitt pass. David provar att göra på det jobbiga sättet. Du sätter armbågen i knävecket liksom, eller i sidan på knät. Där. Och så håller du den stilla där. Ja, håll den stilla och Benen stilla så bara jobbar med och bara dra, liksom, inget ryck, ingenting, bara... Då gör vi 2-3 reps då. Ja, men du är jättestark i armarna, David, så det är inte det, men grejen är att de stora muskulaturerna är, alltså stora armböjarna nu är slut. Nyss då vi körde på 70 kilo och tyckte det var hyfsat lätt och nu är det fullt sjå. hålla i hanteln. Så där. Där ja, perfekt. Ja. Där. Ja, det här är inte kul alls. Snyggt. Ja. Och i alla curl, precis som Kalle visar, man rycker inte i början utan man smyger igång vikten. Bra. Ta bra, det är sista han inte förbi. Jajamän. Ja då. Snyggt. Bra, David. Jag skulle säga att du är officiellt helt slut i armarna nu, så du kan sluta med det där. Aj. I min tur. Ja, sista. Känns konstigt att titta på så här. Du kan få en större om du vill. Nej, det finns inget nu. Men annars, av de här bicepsklassikerna, de som, för det är ju massa skriverier och prat om vad som gjordes och inte gjordes. Skivstång, alltså du, jag, Rubbe, Tobbe, så det var ju ingen som stod och hissade på ögonbrynen ifall någon gjorde ett par curl på 140 kilo. Det var liksom, det var ingen som gjorde någon anteckning någonstans. Det är inget som vi tyckte var något speciellt märkvärdigt, utan men skulle man välja 2 skrytövningar skulle det vara egentligen rakstång eller just den här när man var pigg, vilket känns lite skämmigt att säga just nu när man står med 23 kilo, då är det 4-5 kilo, 25 kanske. 25 är. Bra volym. Snyggt. Och sista. Ja! Bra! Snyggt. Så jag har alltid tyckt om övningar bättre när man gör 2 på en gång. Det är mycket lättare som att köra man rodd med en handel så jag mår lika dåligt på andra sidan. Jag brukar köra 2 så länge det går. Sen går man till en. Då går det något extra. Ja. Av någon konstig anledning. Det är bra. Nice. Snyggt. Och sista. Ja! Pang! Så. Bra där. Nu har bicep fått, vet inte om jag sa det förut, vi har alltid försökt
Jag testar. Det svåra när man håller på med träning är att veta var gränsen går. Man vill gärna träna så att man vet att man växer så bra som möjligt. Att man gör vad man kan för att nå så bra resultat som möjligt. Och i sin iver, som för mig och kallar aldrig liksom priset att betala varit för högt, utan det har ofta slutat med att man kör för mycket och gör allting för mycket och då får man inte resultat för den skull. Så min erfarenhet har lärt mig att om jag kör mycket mer än 10 set bicepscurl så går det på sikt baklänges. Så någonstans där mellan 9 och 10 set brukar jag alltid köra. Sen är det svårt att överföra det på allting, men på de här lite mer kontrollerbara muskelgrupperna som ben till exempel är väldigt beroende på hur mycket man gasar i knät. Men i de här vanliga bodybuilding-övningarna så ligger man där. Så alla när jag räknar nu som vi har gjort, vi körde 6 där. Det här är 10. Så vi är officiellt i mål på den här övningen. Det känns bra, jag kan knappt klia mig i nacken heller så det är bra. Frågan är ju nu då om vi ska rulla på och köra ett axelpass. Personligen så har jag himla träningsvärk i bröst så jag slipper gärna det. Eller om vi ska damma på lite underarmgrepp. Vi har ju ändå som är värst i landet här, så varför inte? Nu kör vi lite grepp bara för att vi kan. Men Kalle, du brukar köra axlar och biceps? Ja, jag kör alltid axlar och biceps. Det är vad jag kör med. Så jag börjar alltid med axel. Ja, det gör jag också. Ja, börjar med press. Ja, okej, men jag börjar alltid med baksidan. Baksidan? Ja. Jag kör bara militärpress. Och för att värma upp axlarna så mycket som möjligt innan jag kommer till Men press. så dag 1 då för dig, bröst törs jag gissa på? Nej, den kommer faktiskt som på dag 3 kommer bröst nu tiden. Så dag 1 är? Ja. Vad kör du då? Då har jag axlar, biceps. Axel, biceps. Och sen ben. Och sen bröst, triceps. Och sen rygg. Och så kör jag mage varje pass i princip. Ja. Eller någon magövning i alla fall. Sjukt lika ändå. Vi har inte träffats så ofta sista åren för vi har rest omkring. Men mage mellan varannan övning typ i varenda dag. Ja. I praktiken blir det samma. Jag börjar med bröst, tricep egentligen. Och sen så försöker jag köra rygg eller ben dag 2. Det beror på lite vad jag kämpar hårdast med. Ja. Och sen så blir det axel, bicep och sen håller jag rygg, bara rygg. Exakt så. samma. Kan nästan tro vi har gått samma skola. Ja, det är lätt att tro det. Men då blir det, och sen kanske man la det först. Det går ju alltid bäst dag 1 när man har vilat lite. Så då la man ofta det som var viktigast för en dag 1. I många år så, även om bänk och det inte var viktigt i strongman så jag tyckte det var roligt. Så det var alltid det. Ja, Om man var stark i bänk så var livet bra. Ja, men det var liksom måttstock. Ja, det var mysigt. Går bänken bra så går resten av kroppen bra liksom. Men som du nu med dina axlar, hur gör du? Nu kör du en del pressar eller kör du mest hand till flies och sånt? Eller? Jag kör faktiskt press också nu till, men det är viktigt att snacka om alls liksom. Nej, fram till för ett par år sedan så funkade det, gjorde det ont men funkar. Ja. Och nu är kroppen ber mig snällt men bestämt att kan vi inte hitta på någon ny övning. Ja. Så jag kör mer pass än av mina bröst eller axelpass i den där. Sitter och vevar i. Och jag tycker ändå jag har rimligt bra resultat. Ja. Och sen så kör jag massa sånt här när jag kör rygg sen. Ja. Ja, det är som en annan också. Ja. Nej, nu pratar vi om något som är kul. Axel är ju... Ja, den är... Ja, har gjort sitt. Ska vi börja med min leksak då? Ja. Axel bicep är annars det jag tycker är roligast. Alltså, ni har lite kort kvar till grepp alltså. Ja, vi provar i alla fall. Ja, alltså, vi har